Vad gör du den dagen allting tystnar? Jag vet att det är en klyscha, men den sannaste klyscha. Du vet inte vad du har för att försvinna. Vi har alla varit där. Daniel Adams Ray, Professor K, Lager till Kåre. Tänk om det aldrig hade hänt. Tänk om vinden aldrig vänt. Tänk om inte Mr. Cool ingen slog sen det lister dude. Hade jag förblivit en lillebror betraktad som ett skämt. Hade jag brunnit permanent eller slocknat som ljusen i husen efter advent. Tänk om Michelle var vid liv. Var vid liv. Tur i då. Ova. Yes. Vila i fri. Tänk, tänk. Hur det kunde vara. Fokusera mera på hur det borde vara. Det är min filosofi. Efter klokhet kan bli till din giljotin. Har tänkt om, sen tänk om. Tagit 7 mila kliv men aldrig vänt om. Drömmer till musiken bland folket på tåget. Sikta mot stjärnorna, landa på månen. Tänk om. Tänk om det aldrig hade hänt. Tänk om jag verkligen hade känt att jag kunde ge det 100% gånger 100% mer. Själet tinglös men tung som cement. Tänk om detta var min sista dag. Det känns så vissa dag. Men jag har mycket kvar. Känslan av ett fett bit när det rycker tag. Ni varnar på pappret när pennan trycker av. Tänk om jag levde på musik. Såg händer som vävar i publiken. Skrik. Därför blev jag så besviken. Folk fick en bit av kakan, aldrig dela på den biten. Tänk om det fortfarande var du och jag. Precis som från början fast här, nu idag. Tänk om jag stannat hemma. Det är en annan femma. Vill du något så kan det hända. Tänk om. Professor P. Daniel Adams Ray. Big Fila. Lager till Kåre. Imagine.